tiden 6.45 är han i mål på 357 km i timmen i vänsterbana. Där har vi det jävla stoppet. Genom vänster rullar till det bryter av.
förbättring har du sett till vänster och höger, men visst är det jäkla fram, två stycken side by bilar side by side hela vägen ner mot Vans. Thank you.
40, så länge 146 km/h i höger bana. Thomas Pettersson bättrar 149. Anders Blank får för mycket av det goda direkt från startlinjen. Yeah.
54-279. Thomas Bentes däremot släpper av tidigt och krusar ner i målet. Ah, typiskt. Jag tror när jag körde på 90. Ja, jag tror också. Jag sprutar eld.